Sara Wimmercrantz, riskkapitalist på Backing Mind. Om du tittar på utvecklingen idag, hur skulle du säga att e-handeln utvecklas i Sverige just nu? Ja, men väldigt fint. Vi ser ju ganska stora förändringar. Vi ser ju att väldigt många bolag börjar närma sig en lönsamhetsfas. E-handel är i mångt och mycket en volymaffär och vi ser stora bolag göra väldigt fina vinster nu. Vilket är lite så här, we told you so, över. Så det är jättefint. Och samtidigt så ser vi de yngre bolagen att vi som investerare vill tidigare se lönsamhet. Vilket betyder att det är superstora krav på att katta alla mellanhänder och se till att man är väldigt bootstrappad när man bygger i handeln. Men alltså, när ska man nå lönsamhet för att vara intressant för riskkapitalist? Alltså, jag tror så här att lönsamhet, att det är prövat som koncept om man säger så. Modellen måste på något sätt vara prövad. Sen procenten är inget vi kollar på, men man behöver veta väldigt tidigt om det här kan bli en lönsam modell. Vilket typ av bolag är det som Backing Minds intresserar sig för? Vi älskar ju de bolagen som andra riskkapitalister missar. Av fel anledning egentligen skulle jag säga. Så det vi gör är egentligen, vi letar upp de underinvesterade segmenten. Väldigt ofta finns det en förbannad kundgrupp eller en förbisedd målgrupp i de segmenten. Och sen letar vi igenom alla bra bolag inom det och investerar det bästa bolaget. Men det är mycket alltså cruncha Excel och sånt eller? Det är det också, men man kan säga att det är en teknisk väldigt kvantitativ analys, inte en utan flera, och sen en kvalitativ analys. En kvalitativ analys som ledde till vår första investering var att kolla på immigranter i Europa som en målgrupp istället för just immigranter. Se dem som konsumenter med problem, behov, möjligheter. Och där hittade vi Transfer Galaxy som egentligen förändrar hela remitteringsbranschen. Remitteringar skickar pengar till nära och kära. Och växer som tusan och håller på att bli ett digitalt alternativ till Western Union som tar 15%. Du har ju själv en framgångsrik karriär bakom dig som e-handlare. Men saknar du inte liksom det rent praktiska e-handelsarbetet? Såg du inte att jag så skruvade mig nu? Så att jag var en riskkapitalist. Jag bara no, no, no. Jag kommer alltid se mig som en entreprenör. Och det tror jag är ett perspektiv fler riskkapitalister eller investerare behöver ha. Jag behöver inte sakna det operativa arbetet för jag är nere och fingrar. Jag kommer upp ärmarna och hjälper gärna de bolagen vi jobbar i så att jag har världens roligaste jobb. Jag hjälper ju de entreprenörer som vi har investerat i. Så att entreprenör skulle jag nog vilja fortsätta kalla mig. Vad säger du att en sån här plattform som D-Congress, har det någon betydelse för utvecklingen tror jag av svensk e-handel? Jättestor betydelse. Den här branschen är superhårt arbetande. Vi prioriterar vad vi gör. Vi jobbar framförallt väldigt hårt hela tiden. Till D-Congress kommer e-handlare från hela Sverige. Och inte bara e-handlaren, utan det här skulle jag våga säga är den enda konferensen där faktiskt hela ekosystemet samlas. Alla som gör det möjligt för kunden att sitta i soffan och liksom flippa på mobilen och få hem vilken produkt som helst. Betalningsleverantörerna, distributörerna, alla är ju här. Och dessutom känner vi varandra så det blir ju rätt bra fest också, om man får säga så. Men vilka typer av människor träffar du här? Och gör du några affärer här eller är det bara liksom att upprätthålla gamla kontakter? Både och skulle jag säga. Alltså, det kommer fram jättemycket spännande bolag som är i den fasen där vi faktiskt tittar på investerar. Vilket gör det superviktigt att vara här. Men sen är det också att hålla kontakt med gamla kontakter. Gamla liksom, bekanta. Men har du hittat något bolag här nu idag som du känner att du ska titta lite närmare på? Ja, men faktiskt. Det har bytts en hel del kort kan jag säga. Så det blir jättekul. Följ upp sen. Om vi ska avsluta lite, vad ser du liksom framtiden för e-handeln nu? Vad är det du ser för viktiga trender som driver fram utvecklingen idag? Alltså det är jättehäftigt med de nya vertikalerna. Vad är egentligen digital handel? Vi trodde ju att alla så här perfekta e-handelskategorier var tagna. Och det vi ser nu är att liksom vård och hemtester och terapi och massvis med nya tjänster växer fram och blir faktiskt digital handel. Vårt bolag Dynamic Code som skickar hemtester för sjukdomsdiagnostik och hälsa. Det är ju det som skickas med posten fram och tillbaka. Det är en e-handelsprodukt kopplat till en digital plattform och med vårdgivare kopplat till sig. Det är ju på något sätt e-handel. Så de här nya vertikalerna är en grej. Omvända konsolideringar. Alltså att vi ser att lite oväntade konsolideringar där de faktiskt e-handlarna nu köper fysiska kedjor i väldigt stor utsträckning. Vi ser Lyko som köpte Bellbox. Så det är bara några av de trender som jag ser som redan är igång.